Hej Jan! Kul att ses! Ja, välkomna! Ja, tack så mycket! Vad ska ni visa mig nu då? Vi ska gå in i den så kallade Olinsalen som är byggt till orgel och kör. Okay. Och vi ska ha ett annat instrument ikväll. Här har vi ett duoklavikord. Ett helt unikt instrument. Det finns bara detta i hela världen. Och det är Joel som har designat det och även byggt det. Så du får berätta lite om det, Joel. Ja. Ulrika och jag har spelat duettmusik i hur många år? 25 år. 25 år. Skrämmande många år. Och att placera två klavikord bredvid varandra, det är inget lätt uppdrag faktiskt. Man har de svagaste klaverinstrumenten i världen. Och om man placerar dem side by side så att säga. Så Ulrika sitter här och jag sitter här. Jag kan inte se henne och hon kan inte höra mig. Så vi började med två vanliga klavikord. Sätter dem rygg mot rygg. Och sen helt plötsligt kunde vi ha ett samtal över och det instrumentet vi började tänka, hur nära kan vi ha de här två klaver till varandra så att vi kan verkligen kommunicera både med ögonen och med klangen. Det här är hälften av detta, en helt vanlig klavikord från 1770-talet. Det är ett typiskt instrument som Johann Sebastian Bach som Carl Philipp Emanuel skulle känna till. Men vad det är så kul med den modellen är att båda lägsta och högsta ton är rak. Så när man dubblerar den, det är ju perfekt geometri. Så det var några andra små problem att lösa. Men sen var det möjligt att dubblera det här så att det är faktiskt öppen här. In till Ulrikas resonansbotten och detsamma där. Så jag tänker på det här som Radio Ulrika. Och hon kan också höra mig där. Radio Joel här borta. Ja, precis. Ja, men vad spännande. Man blir otroligt nyfiken på att höra lite hur det här låter. Ni ska ju spela ikväll, va? Visst är det så? Ja, klockan 21. Klockan 21, lördag. Ja, lördag. Utmärkt. Ja. Och var spelar ni då? Det är Orgelsalen som är i Högskolan för scen och musiks byggnad som heter Artisten. Just det är just bakom Götaplatsen. Ja. Och Ulrika, vad är ni ska spela? Vi ska spela Bachs Die Kunst der Fuge, fugans konst. Mm. Var det sista han skrev. Det står till och med på sista stycket som inte ens är färdigt att när kompositören införde sitt eget namn, han använde tonerna B-A-C-H, så dog han, så att det är väldigt dramatiskt där på slutet. Så det är ett antal satser som alla bygger på ett och samma tema, men de är helt fantastiskt skrivna. Han har varierat musiken otroligt med bara en kort slinga i fugans form. Det är musik som människor har i högsta grad. Alltså. Ja, och det är ett av musikhistoriens stora, stora mästerverk, så det är fantastiskt att få jobba med detta, vilket vi har gjort nu i några månader. Wow. Man upptäcker nytt varje gång man spelar. Nya dimensioner, nya bottnar, nya sätt att se på det. Vad underbart. Kan ni inte spela en variation? Vi kan spela en variation. Vi får lyfta upp något stället här igen. Det är lite stort. Det täcker rätt mycket. Vad är det ni spelar för mig nu? Ja, det är första Contrapuntus. De variationerna heter Contrapuntus, för det är counterpoint som han sysslar med. Not. Så jag börjar, och de allra första fyra takterna, det är själva temat som hela detta verk är baserat på.